Här är supermodellens nakenbild som retar upp ett helt land. Det är modellen Jalene som poserar naken uppe på ett berg i Nya Zeeland. Något som fått flera att rikta kritik. Berget är nämligen heligt för urinvånarna i Nya Zeeland. Och En hatstorm av ilskna kommentarer har nu vält in på stjärnans Instagram.